Fifth nummer Sexton. Så har vi en cirkel med radien A, tangerar de positiva koordinataxlarna. Den tangerar även en mindre cirkel som har mittpunkten i origo, som ni ser här. Se figur, så visa att den mindre cirkelns radie, vi kallar den här radien, är x. Och den här radien är a. Så jag har radien egentligen x plus a för båda cirklarna. Okej. Men som jag skulle visa är att x är lika med a multiplicerat med roten ur 2 minus 1 i parentes. Det är den som jag skulle visa. Men om jag ska göra en till radien här, så att den radien är parallell med den här linjen, så att det måste vara 90 grader. Därför att här är det 90. Så det måste vara här 90 också. Och det här är lika långt som radien för den stora cirkeln. Och den är lika lång här. Så det här ska vara A. Som ni ser här nu så har jag en kvadrat. Och diagonalen då, x plus A. Det betyder att jag kan använda Pythagoras sats, därför att det är en rätvinklig triangel som jag tar hand om. Så om vi säger att vi har C upphöjt till 2 är lika med A upphöjt till 2 och därmed B upphöjt till 2. Och C, alltså hypotenusan, är den här hela. A plus X upphöjt till 2. Och sen A upphöjt till 2, den är likbenta, så är det A upphöjt till 2 också. Med lika långa, den och den. Mm. Så har vi a upphöjt till 2, och därmed 2ax, kvadreringsregel, därmed x upphöjt till 2 är lika med 2a upphöjt till 2. Okej. Om vi löser x nu då, så byter vi platsen, så har vi x upphöjt till 2, och sen multiplicerar, dividerar, subtraherar vi båda led med 2a upphöjt till 2, förlåt för det, minus 2a upphöjt till 2. X upphöjt till 2 byter vi platsen och därmed 2ax subtraherar med a upphöjt till 2 är lika med 0. Nu återstår bara PQ-formeln. Okej. Så har vi x är lika med p. Det här är vårt p. Så har vi negativ 2a dividerat med 2 plus minus roten ur. Så har vi 2a dividerat med 2. Upphöjt till 2 minus negativ a upphöjt till 2. Så har vi, den här blir 1, så har vi negativ a plus minus roten ur. Den här blir 1, så har vi a upphöjt till 2 och där är a upphöjt till 2. Så har vi negativ a plus minus roten ur av 2a upphöjt till 2. Roten ur av 2a upphöjt till 2 är a. Så roten ur a upphöjt till 2 är lika med a. Så har vi nu x är lika med negativ a plus minus har vi a roten ur 2. Okej. Nu har vi behöver bara den positiva värden. Så vi struntar i minus där. Så har vi, fortsätter här. X är lika med a negativ a plus a roten ur 2. Byter vi platsen på dem, a roten ur 2, så tar jag med a. Faktorisering, vi har gemensam faktor som är a, så har vi roten ur 2 minus a. Hoppas jag att ni förstod det. Därför den här a här, faktor på den är a multiplicera med 1. Och faktor för den här är a roten ur 2. Då har vi visat redan att x cirkelns radie, den mindre cirkelns radie är a roten ur 2 minus